Vi på Lulebo uppskattar kultur i alla dess former och därför stöttar vi olika evenemang under sommaren. Pridefestivalen i juni, hamnfestivalen i juli, musikens makt i augusti och kulturnatten i september. Det här är evenemang som bidrar till ett Luleå för alla och som skapar trivsel och samvaro bland många. Vi jobbar också för att skapa trivsel och gemenskap i våra bostadsområden. Hur ser det ut på din gård? Finns det någon plats att slå sig ner på och njuta av solen och bara ta det lugnt? Och framförallt, vad heter din granne och vem föredrar mjölk till kaffet? Tanken med våra gårdsgrupper är att du och dina grannar ska skapa en gård där ni trivs tillsammans och samtidigt ta tillvara era intressen. Med gemensamma krafter bidrar ni till en ökad trivsel och trygghet i boendet. Det behöver inte handla om att måla ett staket eller kratta löv för att det ska kallas för gårdsgrupp. Några kanske bara vill träffas och spela kort, eller varför inte dra ihop ett gäng för att plocka svamp och bär i skogen. Det finns så mycket ni kan göra om ni gör det tillsammans. Det viktiga är att du gemensamt med dina grannar känner att ni kan påverka och delta i arbetet för en förbättrad boendemiljö. Ett enkelt tips för att skapa en mer genuin och tryggare hemkänsla är att helt enkelt säga hej till sina grannar. Det bidrar mer än man tror till gemensamhetskänslan. Vi har gjort det enkelt att skapa nya gårdsgrupper. Kontakta er kvartersvärd så får ni hjälp att komma igång redan idag. På vår webbplats under Bo bra finns vår gård. Där kan du läsa mer om gårdsgrupper och hitta inspiration till vad ni kan göra på just eran gård. Vi hoppas att det blir många nya gårdsgrupper under sommaren. Men kom ihåg, gemenskap och gårdsgrupper kan man såklart skapa året om, oavsett årstid. Lycka till och låt fantasin flöda!